fiska abborre idag! Jajamän! Ja, roligt. Vi ska ha en mysdag. Vi ska försöka ha lite gött fiske, lite roligt fiske. Det just nu regnar det, men det ska bli bättre väder. Ja. Så att vi ska ha en god dag. Det kommer försvinna, garanterat. Absolut. Jag vet det. Ja. Det kommer bli skitbra. Men vi ska ha det kul. Ja. Vi ska äta god mat och vi ska fånga några såna här randiga fiskar. Häng med, vi kör. Jag är fiskesugen. Knyter faktiskt på en liten junior teaser här i pumpkin spice. Ja. Och sen på en 5 grams näddskall. Ja. Så ska den stå lite och presenteras lite fint. Jag börjar med King Craw Junior i Cisco. Mm. Det här är en bra start om man bara, vi vet ju inte om de är igång eller om det är någon fisk här. Tänk att vi börjar smyga lite på dem. Sen kan man gå på med lite mer aggressiva beten, men liksom lite jerkbait eller något. Vi fiskar ju en ganska, det är som ett nästan slutet marsystem det här liksom. När det är fisk inne här så kan man ha ganska roligt rally liksom. Men det vet man ju aldrig förrän man börjar kasta liksom. Vi får känna. Där hade Lexen direkt alltså. Första kastet. Oj. Shit vad den pangar på det. Är det så? Det är nästan så att jag tror att det är en gädda. Det kan faktiskt absolut vara en gädda. Ja, det brukar vara en del gädda här inne. Ja. Nej. Var det inte? Fisk. Ja. Bra Jocke. Fan, var det första kastet? Ja, det var det faktiskt. Den här känns helt okej. Men de brukar vara rätt köttiga här inne, starka. Ja. Men första kast, då är de ju igång lite här. Hoppa. Oj, kolla sliten. Jocke. Sliten krigare. Ja, den här har bråkat med en gädda. Ja, det var det här svaret vi ville ha, om det var liksom lite igång. Ja, jag har också. Nice. Nej, alltså de är igång. Så att vi... Kul. Det känns ändå som man kan ha lite fart för att de har tagit precis när jag har skickat ner betet. Ja. Den här är fin. En så här röd och fin i fenorna. Om man bildgooglar på en abborre så... Sexig abborre. Exakt, så ska den se ut så här. Ja men se. Det här är så roligt. Vi har fiskat i väldigt kort tid och vi har fått varsin. Ja, ett par abborrar var. Och bland annat, jag tror den är nästan är störst idag va? Ja, absolut. Störst idag. 500-600. Kul! Ja, det är en väldigt bra start på dagen så jag kör på här. Vi kör på. In här alltså. Där ja. Alltså lite tyngre. På den eller? Ja! Hej! Nu ska ni få se något kul. Kolla här nu. Filip, jag ska visa den här grejen här. Kolla. Jag vet att det fiskas lite med så här skirted jigs och grejer nu. I kiosken har vi såna här lösa, våra bismutskallar i löspack liksom. Du kan köpa dem i styckvis. Och sen har jag tagit en silikonkjol och liksom bara trätt på den. Och så klippt ner så att den är kort så här och sprötar. För då står den bara, kravlar lite så här på botten och det gillar ju de här rackarna. Prova det, det är svinkul. Ett av mina bästa barndomsminnen. Det var hemma hos min farmor i Mölletorp utanför Karlskrona. Jag gick och plockade mask och sprang ner där och hittade lite bakvatten att ställa oss i. Jag vet vi fångade typ 3 stycken abborrar på 5 hektar kanske. De var ju stora för mig på den tiden. Så det var ju otroligt roligt att komma hem med dem och visa farmor liksom vad man fångat. Så tillagade vi dem och åt det på kvällen. Det var det sitter långt bak i huvudet men det kommer fram ibland. Det är sådana fina minnen med fiske. Det är ju så. Ja. Så det börjar ofta. Abborrfiske är så här importsfiske för många. Man behöver ju inte så mycket prylar för att fiska abborre. Det räcker ju med liksom ett flöte och en krok typ. Men ändå så står man här med 12 spänn på 2 pers. Ja, jag vet. Och en stor båt med massa elektronik. Det är ju roligt ju. Ja, det är lätt att nörda ner sig i det här. Man kan ju göra det precis hur svårt man vill alltså. Jag kommer ihåg, men du och jag Filip, vi var och fiskade i Karlskrona. Och kom med den här stora fina båten liksom och massa grejer. Och vi blev så sjukt utfiskade av några som stod och metade med tångräka på land liksom. Men vi klippte den största abborren. Det gjorde vi.
De drog absolut flest, men vi fick den största. Så vi var ett team. Det var våran fisk. Det var vi mot Jag kände dem. att vi hade den tillsammans. Ja. Det var liksom, du körde båten, du kastade och jag underhöll. Ja. Nice. Heavy. Kom här. Den här är en sån snygg igen. Ja, jättefin. Jättefin. Nice. Kolla vad snygg. En pucklig. Kolla. Ja, jäklar vilken den här liksom. Det är en puckelpist. Det är, ja, den här var snygg alltså. Vi får ju en del abborre. Och vissa är ju såna här riktiga fighters, precis som denna. 500-600 gram. Superroligt fiske. Tog på en liten nedriggad liten TC Junior. Det är roligt, de kämpar bra och vi har det kul. Vi skrattar och snackar minnen. Komma igång ju. Jäkla gött. Kolla av den. Alltså den här fisken, så jag bara kastade ut, gjorde några vevtag och sen så släppte jag bara ner den och bara lät den stå på botten. Knyxa lite grann, men inga stora rörelser egentligen. Så tipset med just näddfiske är att våga fiska långsamt. Denna lilla presentationen, den gör sig själv. Ja, testa detta. Det är väldigt roligt. Där. Jag mötte den i lyftet. Lexi nämnde det här innan. Att man behöver inte göra så mycket när man fiskar nädd. Det gör sig nästan bäst när de bara släpar hem dem och de får vila på botten. För tänk er en sån här, ni ser, den sitter på en sån här lös swimhead liksom. Så när den går ner på botten och sen reser sig den här upp lite grann och klorna flyter upp. Och så bara står den och svajar, liksom vattnet gör ju att den rör sig. Men testa det, håll inte på att joxa för mycket. Bara låt grejerna vara så kommer det tjonga i abborren. Jag har precis bytt spot till en ganska stor vik. Det var väldigt roligt att köra där vi var tidigare. Det var mycket fisk och de var igång. Men vi känner att men nu vill vi upp lite i storlek. Så vi har bytt ställe. Så nu står vi på 3 meter och ganska mycket gräs. Så vi kör på här och hoppas vi kan knipa. Där inne när det var liksom så stilla och lugnt, då smög vi fram med småbeten. Nu kör vi en smyger på, alltså direkt när vi kommer ut här. Och jag kör på med ett chatterbait nu. Och bara liksom, men för att känna av, se om de är igång eller om man behöver gå ner i gräset och smyga. Så vi försöker täcka av både och liksom. Det flyger där. Gräs. Där är fisk. Där ja. Där. Nice. Fan vad bra Jocke. Då var det nog stöt det första också. Ja visst. Faktiskt. Det var det nog. En bra eller? Den är nog okej. Det här är en bra fisk. Nej, det var ingen jätte, men den är fin. Kul att det är lite fisk här inne också då. Vi hittar den i alla fall. Där ja. Fin. Snyggt Jocke. Jag tror så här. Det känns i alla fall som att det är, där vi fiskar nu, som att det är liksom gräs, lite högre gräs runt omkring oss. På kanterna. Och så är det gräsklädd botten under oss, men att det är lite lägre gräs liksom. Och där var den här polaren ute och jagar liksom. Ja, vad fin ju. Kul! Nice. Oh! Där var det fisk. Var det? Ja. Vad finns det? Där! Ja. Det var lite jävla, kolla! Oj. Det måste vara han som var på nät första där också. En liten parvel. Bra hugg var det. Fart i det hugget var det. Lite mat, det är fruktansvärt viktigt ju. Idag får vi köra lite, någon slags pastavariant här. Vi kör lite guanciale, vi kör lite pecorino romano
och lite färskpasta. Då blandar vi ihop det där va? Riktig stämnings... Ja, vi glömde rivjärn så vi får hyvla lite ost så här bara. Men det är inte så noga när man är på sjön. Lite rustikt va? Lyxlivet. Ja. Oj. Det här var min tallrik ju. Nej men vi kör lite salt, lite oregano, lite pecorino, lite färskpasta. Carbonara ja, fast utan ägg då. Vi körde ju färskpasta så det får vara ägget. Men det ser gott ut. Ja. Oh, ja. Fisk. Ja, bara. Nej, det här händer fan ingenting. Vad fan är det här? Jag kommer uppåt i alla fall. Eda. Visst var det? Ja. It's a pike. Katte va? Okej. Fisk. Ja, en gädda. Ah. Tyckte jag såg. Jo, det känns som en liten gädda. En liten argbigga. Behöver inte komma upp i båten. Bra. Sjös. Jag provade att fiska lite här nu med vår lilla square pusher. Och fiska den lite ettrigt och bara se om vi kan få lite reaktionssug. Det fick vi på gädda. Men jag tror inte att vi ska ge upp på det där. Ja, gädda. Gäddrally. Sorry! Här kastar vi fisk på dem. Ja, snygg release. Ja, nej men så går det. Alltså får man inte abborre då kan man alltid kasta lite gäddor på den. Bara för att liva upp stämningen lite. Ser ni, det blir skitigt där i. Ja, det där får vi putsa lite. Vill du ha en handduk eller? Ja, fisk. Det här går det. Det här är bra Jocke! Det är lite stonkig. Det värsta är att den är lite gäddstonkig nu tycker jag. Är det en abborre? Är det bara? Nej, den är ju fin. Ja. Det där är ju en kilosklump det där. Visst. Nästan i alla fall. Så ja! Så ja! Det där behövde vi. Det där behövde vi big time. Vi kollar lite. Jag hade precis ett pet. Precis här nedanför. Och sen så såg vi ett litet stim på side imagen med... Det såg ut att vara betesfisk. Och Jocke kastade lite snett nedanför stimmet egentligen. Ja, och det var egentligen direkt när den slog i botten nästan. Sådär ja. Då har vi en stöddig firre ändå ju. Ja, kolla. Det är ju de här vi ville ha ju. 1,18 då. 1 och 1. Snyggt. High five. High five. Nu, det där, alltså nu, ibland behöver man ju bara ha en för att känna att så här, nu gör vi någonting rätt. Det här är något, den här har ju funkat sjukt bra för oss. Det här är alltså en King Craw Junior i färgen Cisco. Vad jag har upplevt så har vi haft bra fiske på den här båten, alltså i grumligt vatten, i lite klarare vatten som den är idag. Och det är ju så här på ett swimhead som jag har fiskat den mest liksom. Och min tanke, nu vet jag inte om det är så här det fungerar, men min tanke är att eftersom våra näbbeten att de är lite flytande och den här kroken nu på en sån här skalle sitter ju liksom, kroken är lätt. Jag tänker att betet ställer sig lite upp när det ligger ner. Då jobbar de här små klorna lite och sen så tycker jag att det krokar sjukt bra när den har liksom kommit upp lite. Det känns som att det är lätt för abborren att suga tag i den. Just eftersom att skallen är så pass centrerad så får du i princip inget gräs när du drar den. Nej, precis. Du kan ju dra den igenom liksom buskar och träd. Och... Ja. Ska vi anse oss färdiga här eller? Jag är faktiskt sugen på att dra där vi började och köra där igen. Avsluta där och se om
Alltså så vi har det sista ljuset fisket där liksom. Och se om det kan bli lite rally. Jag tror det. Let's do it. Växer fisk också. Det är typ samma size som exit. Släppte vi den här. Så tänkte vi kunde få en dubbel. Ja, vi skulle haft en bild också kanske. Det tänkte inte jag på. Kolla här. Jag drog på en liten kärd 5,5 cm. Ja, men knyckte den. Jocke fick ju precis sen, så att jag tänkte att men nu är det dags att plocka en jamma. Jag får väl tacka för den här lilla vistelsen. Hej då kompis. Lite nyhet som kommer leverera big time även på de där tuffa dagarna. Körde med en liten, faktiskt en offset-krok och sen våran swimhead 5,5 gram. Det står ju blandat med fisk här i alla fall. Alla storlekar liksom. Det händer lite grejer liksom. Det är ju absolut en stämningshöjare här innan hemfärd. Ja men precis. Liten. Men naggan är god. Ja. Bra. Tyngre? Nej. Kolla vad snygg färg de är fina, ja precis. De är snygga alltså. Det var en liten räckare i alla fall. Fångören! Alltså det är... Alltså jag har jonglerat mycket de här dagarna. Jonglerar gädda, jonglerar abborre, jonglerar plastisol. Ja, men nu är det ju rally. Alltså det är inte de här superstora abborrarna, men det är ändå så sjukt kul när det händer lite. De här vill ju faktiskt leka med oss, de här inne. De bjöd till. Det är såna här små gynnare. Men vi gillar dem med. Ja, där. De står gärna kvar där inne liksom. Där ja. Där va? En lätt skalle. Junior teaser. Abborre. Ja. Här, vi måste bara visa den här. En effektiv färg så här när det börjar skymma lite. Egentligen hela tiden. Men vi har lite rallyfiskar här nu, blandade storlekar. Håller på att slänga spöt i sjön också. Men vi ska slänga i den här bara. Det här är ju en King Pro Junior här nu. I färgen Junebug. Om ni vill gjuta egna såna här små rackare, kräftor eller smågiggar eller vad som helst. Så har vi en ready mix. En färdigblandad plastisolfärg i kiosken. Den heter Junebug. Kolla in den, för den här färgen är galet effektiv på abborre. Kul att fiska med. Testa det! Oj, där lät lite bättre. Det är tjock den här du. Ja men visst är den det. Kolla vad fet den är. Ja, det där är inte så jävla Det här är inte så pjåkig. Jäkla fina alltså. Ja, lite bättre fisk. Vill jag ändå påstå. Väldigt tjock och fin. Ja, men jag hade precis släppt det. Det var väl lite bättre va? Den kan du hoppa. Var det inte det? Kolla. Mitt i. Han har verkligen tagit sin tid på sig. Så är det. Den var också tjock. Ja. Den här var ju faktiskt ganska fin. Ja, men eller hur? Men det där kanske är en bra så här avslutningsfilm för oss då. Ja. Kan det vara våran sista för den här helgen? Ja, vi fångar ju fiskar nu så att vi kommer köra på tills vi inte kan fiska längre. Nej, det mörknar ju ganska snabbt nu. Ja. Vi har 10 minuter kvar kanske. Ja. Sen ska vi rulla hemåt. Ja. Men tack för att ni hängde på och kolla.
Ha det gött. Så ses vi en annan gång.